ut för att en rikva borgaren som ringer till den och spyr om allt den himmel gör. Alltså, kan du inte ha kalenderen fotladen av borgaren som vi har släppt in av skrivstånden så att jag snackar? Kalenderen är fotladen. Han är fotladen. Men det är alltid plats för en borgare, tror jag. Det ska det vara. Du klarar alltid få med det. Det är inte gott att akkurat det. Så det är så. Nu förstår så inte ut i havan så att här kommer ni här. Men nu måste då en man i göten och han säger att dottern han säger hon måste bli huvudkvar utanför skolan här som en gånger. Och här är det vanta mycket stretch här som arbetar 8 år gör det liksom överallt. Det är inte första fel att det här är hänt. Vad gör du så? Första var steg. Jag vill se på tamman att vi så har det kommit det några fysiskt fel och man inte just det vi har mål här. Så och vi ser kunna mål så för det är inte vad det är först och främst och så får jag klart vis faktiskt och den hon som är där. Och med det att det nej ut att göra någonting så blir det just. Och så för det görs. Det görs det lätt. Hur kan det att du hatta mal fram på ganska för havan ja, det är det. Att cyklæsen som bøtten og borgar, han ser det jo hassa. Det skal ikke være en fältgärd som gjør at man kan bli ivkordet eller man kan henta fire. Hvis det er tullig ting som sier så handler man bare vei. Og her man borgers ordret, så er det gjort, han gjør bare. Nu för du sa att du bitchar med Aliana. Nu är det arkitekten vid Arja skola som är igång. Han är inte och han säger att han vill pura skaft golv till skolan till myska brunt istället för ljust och han hällde det en katastrof men det jävla trubbel det allvarligt efter och så blir skolan sänka. Han kan sätta upp för en 4 månader sedan. Och då man kommer hit. Vad gör du då?